hörni, välkommen tillbaka till Stockholm. Eller kanske ni som säger det till mig. Det är en solig dag och jag är faktiskt på väg till Solna, eller Råsunda rättare sagt. Det är väl Solna i och för sig. Och jag ska möta upp min kära vän Humlan, för vi ska äta en god brunch på Messo. Och sen har jag lovat att gå med på en lägenhetsvisning i Råsunda med henne då. För hennes kille är inte hemma. Så jag har lovat att gå med henne, så vi ska bara mysa lite och så innan jag måste åka hem till barnen. Men det här känns otroligt uppskattat att bara få åka utan barn och umgås lite med henne. För hon åker faktiskt, imorgon åker hon till Spanien. Alltså vi har ju verkligen gått om varandra. Så hon åker till Spanien imorgon, till Marbella alltså. Och är där till typ 20 maj, jättelänge. Och sen kommer hon hem och vi åker liksom till Spanien igen typ 1 juni. Så det är verkligen så här, vi har verkligen gått om varandra hela vintern. Och nu även nu under våren. Men nu åker vi dit och med det sagt säger jag välkommen till en ny jävla vlogg. Vi ska alltså äta frukost här på Messo. Jag har käkat här en gång tidigare. Det är faktiskt väldigt gott. Och för en gångs skull så är man inte i stan, vilket jag tycker är ganska trevligt om jag ska väl. Och Råsunda är så jävla mysigt. Vi ska se nu vart Humlan är. Hon sa att hon redan hade beställt. Så vi får se vart hon är bara. Det är där. Kommer du utan barn? Ja. Oj! Alltså jag minns ju att det här bananbrödet är det sjukaste. Det är ju det bästa vi ätit. Vi som har bott i Australien vet. Ja, vi som har bott i Australien, vi absolut vet. För det som är grejen, jag har sagt det här innan, men bananbröd i Australien, då frågar de alltid, you want it toasted? Eller hur? Yeah, you want it toasted. Och så vill man alltid ha smält smör på, och så exakt så serverar de det på Café Messo. Alltså, det här är det jag ska tillägga, det serveras faktiskt med mandelsmör. Jaha, gör det? Vi ber om det med smör. Nej! Så det är vi som, så jag har ju sett andra beställa med smör. Jaha, okej. Jaha, nej, men man vill absolut ha smält smör. Kommer hit ska ni be om smält smör. Alltså kolla på det här. Nej, det är det sjukaste. Stora bitar, Oj. Nej men okej, jag ska inte ta det än. Jag ska först avsluta den här mackan som också för övrigt var otrolig. Okej, nu har vi alltså brunchat lite och jag vill bara säga det igen. Det här bananbrödet är som sagt det fucking sjukaste. Nu ska vi på en visning. Med smör. Ja, exakt. Väldigt viktigt att ni ber om mycket smör på som sen smälter. Och nu ska vi på visning för Humlan. För de har alltså inget hem just nu. Har inte haft ett år. Nej, oh my god, var det ett år sedan ni sålde? Ett år sedan. Men alltså jag vet ju hur du har det, för det finns ingenting ute just nu. Alltså John och jag letar ju hela tiden. Men det finns så lite ute. Men idag faktiskt nu när jag och Humlan satt och pratade så såg jag en lägenhet som var jättefin. Typ kanske lite över min budget, men superfin. Så jag sa till Humlan, jag bara, om vi hinner nu efter den här visningen så går vi på den. Ja, jag vet typ inte riktigt hur allt ser ut där. Nej. Men den är också lite över budget, Humlan. Men man måste väl få drömma lite. Lite grann kan man få drömma. Den är ju lite för stor. Alltså inte för att jag tackar nej till det. Nej, men det blir dyrt. Det blir ju dyrt, tyvärr. Precis. Men nu börjar vi med Humlans visning, så let's go! Vart ska vi nu då? Men det vet jag inte. Nej, det vet vi inte. Det här är ju inte min del av Råsunda. Nej. Jag har yogat här. Ja, jag fattar. Ja. Sånt som jag gör, vet du. Precis. Sen. Men det här är ett lite nyare område. Ja, det här var inte gamla Råsunda, Humlan. Det som du och jag älskar med Råsunda, det var inte det här. Men nu. det är nära, det är bara ett Det är sant. Ja, och då är det bra för då är det lite billigare. Det är så man ska tänka, man ska egentligen inte ta sitt favoritområde utan mer gångavstånd till det. För då kommer man ofta ner lite i pris. Dyr avgift eller? Ja, jättedyr. Men nyproduktion är ju ofta det. Hur kommer man upp här? Jag har ingen vis. 22, 24, nej. Hur kommer vi in? Ja, du får ringa mäklaren. De har liksom låst här. Det här var inte bra alls. Åh herregud. Alltså jag tänkte att Humlan hade testat liksom allting. Och så ringer hon mäklaren och han bara, ja eller vad sa han? Testa och tryck på dörren. Och den gick absolut att öppna. Utåt. Ja, du testar liksom inte båda hållen. Varför gjorde inte du det då? Men jag tog för givet att du gjorde det. Det är alltid mitt ansvar. Vad tar du för ansvar? Han tänker nu så här, nu kommer det två dumma blondiner. Ja, men precis. Och så kommer du här med kameran också. Ja, nej, jag lever upp till alla hans fördomar. Det är helt okej.
Nu kör vi. Jag tror det är 5. 6 var det väl? Var det 6? Oj, jag trodde det var 5. Oj, vilken trevlig bar. Oj, jättetrevligt. Wow, Den är helt enorm. älskar. Men Humlan, läder dock. Vi ska ju snacka ner nu. Vi kan ju inte stå och säga att allt är bra. Då kommer ju priset bara Just det. skjuta i höjden. Men du, det här är det Janne... Ja, fy fan. Usch, det luktar skit i badrummet. Tror du? Fy fan. Våtskiktet, det är dyrt att byta nämligen. Alltså jag vill också säga. Ja, han tycker inte om vägen där. Frösundaleden är ju inte trevlig. Nej, så vad tänker vi nu? Jag tyckte balkongen var otroliga. Det här var väldigt trevligt. Så han sa att han hade tyckt det var nice om balkongen var ditåt. Och det hållet som man inte fick vägen. Och det, jag köper det. Ja, men man kan inte få allt. Så. Över förväntan Humlan, eller? Absolut. Mycket trevligare än vad jag trodde. Tyckte den var jättenice. Rymlig liksom. Och den hade allt. Den hade allt. Alltså det som är så jävla nice med en nyproduktion, till skillnad då från sekelskift, det är att hissen är stor. Så att man får in barnvagn. Stort badrum. Ja, stort badrum, så det är välplanerat. Med rätt så här, ytor på rätt ställe liksom. Väldigt trevligt. Så faktiskt väldigt bra. Vi får se vad den går för nu då. Ja. Den kanske alltså springer iväg lite. Alltså lite som du säger, på grund av att marknaden inte är så bra så finns det inte så mycket ute. Nej, det är det. Och folk letar väl ändå, så då blir det väl lite så att ett sånt här objekt kanske ändå Kan dra iväg. attraktivt. Ja. 100%. Men vi tar bilen, swishar bort väldigt, väldigt snabbt till adressen där jag ska kolla på en lägenhet. Får vi se hur den är. Som sagt, lite spännande. över budget. Så att vi kanske mest nu åkte åker vi dit gamla lägenheter också. Men gud. Det är så konstigt. Där har du bott. Ja, där är jag Kommer du ihåg, bott. det var typ din och Johns första. Där gjorde jag, i den lägenheten gjorde jag min abort, om du minns. Det minns jag väldigt väl. Gud, men vi åker bort till den andra lägenheten så får vi se hur den ser ut helt enkelt. Ja. Då kör vi. Det här är egentligen lite fel område nu när jag ser vart den ligger för mig. Men det är Jag gillar ju andra sidan Sveavägen. Ja, exakt. Men det är ju värt att utvidga sina vyer lite grann. Ja, absolut. Och den ska ligga typ där borta. Typ här någonstans. Får vi se då, Humlan? 100%. Jag ska bara låsa här. Ursäkta alla som är och kollar på lägenheten. Världens skit. Det är det man ska göra. Det är den taktiken man ska ha, Humlan. För då kommer alla bara, fy fan vad det stinker där. Och så kommer folk gå därifrån. Toppen. Så lägg gärna en skit när du kommer in. Inte det jag behöver, men absolut. Ja. Gud, vilken trevlig dag. Underbar dag. Efter det här måste jag absolut hem och amma mina barn, tänkte jag säga, med mitt barn. Ett barn. Ja, ett barn. På tal om det, jag pratade med en person igår som slutade amma nu efter 7 år. Är inte det sjukaste? Oj, det var sjukt. Ja. 7 år känns lite så, då är de ju så stora som de så här. Att de verkligen tar ett glas under nästan och fyller. Ja, nej, det känns lite. Alltså, each to their own, men det är bra. Nej men gud, det är folk där uppe, man ser ju visningen. Oh my god, man ser, det är det där huset. är det den våningen? Ja, det är hörnfönster. Oh my god. Det är ett fucking torn. Spring Humlan. Det är dyrt. Oh my god. Jag ska alltså gå och titta på ett torn. Titta, det är alltså det där och tornet. Wow. Oh my god. Men den är som sagt lite för stor, så den kommer ju dra iväg i pris och in i helvete, tror jag. Men allt är värt att testa. Alltså dåliga små hissar i de här jävla gamla husen. Nej, herregud. Ja, den här hissen är ju absolut helt jävla värdelös. Här hade du inte ens kommit in med dina barn. Nej, alltså inte ens hela familjen på plats i hissen. Det var ju toppen. Gud vad smidigt. För- och nackdelar med sekel och nyproduktion. Precis. Det här var ju värdelöst. Lite klaustrofobiskt nästan. Ja, verkligen. Gud, den är faktiskt klaustrofobisk. Ja. För jag gillar min hiss jag har. Ja, den är ändå Det är öppen. öppen. Så Ja, att det är om jag skillnad. fastnar kan jag bara, hallå! Ja, det kan du göra. Oj. Förlåt, jag ropade inte på er. Okej, wow. Men gud vad mycket smårum. Typiskt gammal lägenhet. Ja, De har så- toalett separat med badrum. Oj, vad fan är det? Vad är Gud det? vilket ljust. Vilken ljus jävla lägenhet. De kanske har hyrt ut det, för de verkar ju ha verkligen gjort slut i alla fall. Någonting har ju hänt i den här relationen. Det här älskar ju jag. Oh my god.
Wow. Alltså skämt. Oh my god, vad fint. Oh my god. Wow. Alltså, nej men alltså. Okej, inte bara en utan en till. Alltså vilken fin hund. Kolla på det här. Wow, vilka detaljer. Oh my fucking god. Ja, helt otroligt faktiskt. Alltså den var helt jävla otrolig. Alltså dock vill jag säga en grej. Konstig planlösning. Det var en ganska konstig planlösning. Och egentligen för stor än vad vi behöver. Alltså ja, för och det som är synd med det är ju att sen drar den iväg i pris. Ja, den drar iväg i pris. Och då kommer du vilja göra om så mycket. Och då blir det ännu dyrare. Det var nice om den var mindre och du fick lägga pengar 100%. på det du ville fixa. För nu känns det som att vi måste fixa. För det var så många små rum i det stora rummet typ. Det var och det var så här, en där. Alltså, ja, det var ingen bra planering. Nej, men det går säkert att lösa, men det kostar ju. Alltså jag blev kär i lägenheten. Alltså verkligen kär i den. Det var inte så konstigt. Nej. Men det är för mycket jobb för den. Och det är för dyrt. Ja, framförallt det. Det är egentligen inte jobbet har inget emot. Det är mer att det kommer bli en för dyr lägenhet. Så den är inte aktuell, men den var otrolig verkligen. Alltså otrolig. Alltså en grej jag verkligen har kommit på. Och det här är verkligen så här lyx om man får säga så. Men jag dör för hörnlägenheter. Ja, men de är fantastiska. Alltså din var ju också hörn. Ja, faktiskt. Och det är det bästa. Nej men för du hade ju också, ljus från båda håll i köket. Ja, det gör skillnad. Alltså, det gör så jävla mycket för ljuset. Och sen kakelugnar allt var bara så här. Wow, vilken jävla lägenhet. Men jag tror att den är renoverad. Det är så här 2000-tal, tidigt 2000. Alltså jag vet inte, jag tror bara inte de har lagt så mycket kärlek på den. Nej, det känns som en sån här lägenhet som har gått i arv. Men man hade kunnat så här, golvet var jättefint, man kan bara slipa upp det. Och bara så här småfix, men i den här var det lite så här, för att den ska vara värd pengarna och ytan så behövde man typ fixa rummen tror jag. För det var för många små rum liksom. Som typ inte blir något av. Nej, men det är som du säger, det hade varit lätt att slå ut. Det är inte det som är problemet. Nej, men det blir för dyrt. Ja. Nej, den var väldigt fin. Man får drömma i alla fall. Ja, fy fan du, glöm det. Det blir att jobba lite hårdare, Klara. Nu har Trump gått in och förstört allt här på börsen eller vad det heter. Börsen? Ja, jag fattar. The Swinglish is on Nej, the snälla, Trump har förstört allt med räntor och allt. Så jag vet inte vad som håller på att hända. Nej. Hur som helst. Nu åker vi hem. Amma-Jalen. Ja. Oh my god. Humlan och jag började på en ny serie igår. För det första, ni måste se Glaskupan på Netflix. Alltså den var otrolig. Den var faktiskt riktigt bra. Alltså en svensk serie som var 10 av 10. Alltså den var sjukt jävla bra. Då vill jag säga att jag är ju inte ett fan av svenska serier. Nej, men jag hatar folk som säger det. Men jag tycker inte det. Jag tycker de brukar vara B. Men den här var bra. Gud, jag älskar svenska serier. Ja, men du är ju en tant. Ja, det. Men nu började vi se en ny, den var på Disney va? Ja, den heter The Stolen Girl. The Stolen Girl och också bra. So far so good vill jag säga. Väldigt spännande. Och vi har 3 avsnitt kvar, så den ska jag se klart ikväll i alla fall. Men nu åker vi hem och ammar Jalen. Honey, I'm home. Hello. Gud, det ligger fisk här. Det ligger fisk här. Hej mina hjärtan. Vad vill du göra? Vill du sitta i mammas knä och gosa? Kom där. Alltså det är alltid så här, när jag väl sitter och ammar, då ska Ivy upp och bara gosa. Man bara, nu har jag lite fullt upp här som du ser. Han var jättehungrig, så det var tur att jag kom hem. Älskling, jag har hittat vår drömlägenhet. Ja. Ska du ta på dig skor, älskling? Vart ska du gå? Vill du gå till lekparken? Ja. Men vet du, vi måste kolla först om pappa kan gå med oss. Du menar vad den ligger ute för? Väldigt mycket pengar är hon tyvärr. Gosa. Puss. Så, nu har vi äntligen kommit ut. Lillen ligger här i vagnen. Ivy leker lite med bilarna som finns på innergård. Och John är typ att köpa en calzone tror jag, för han vill äta lunch. Och så skulle han köpa med sig den. Så ska vi gå till lekparken lite. Vad säger du, hjärta? Har du traktorn? Wow, älskling! Wow! Ja, men mamma behöver inte åka på bilen idag. Mamma sitter här nu och vaggar lillebror i vagnen. En grej jag verkligen hatar med att bo i stan, det är just det att man inte enkelt bara kan släppa ut i en trädgård. Lite så som vi kan göra i Marbella, att vi har mycket liksom plats att vara på. Hej älskling! Utan här är man liksom i en stadsmiljö, det tycker jag är lite jobbigt. Och att man måste ut.
Men det som också är nice med att bo i stan, det är att man typ har nära för att typ så här, gå och ta en kaffe eller gå och typ bruncha eller om man vill göra något sånt. Men jag tycker verkligen alltså att ju äldre barnen blir och nu när man har 2 barn så tycker jag verkligen fan vad skönt det är att bara kunna öppna upp dörrarna och släppa ut. Alltså det är så jävla uppskattat att inte vara i stan och känna sig instängd. Och det kan jag känna lite här, att vi känner oss lite instängda. Så då är det lätt att typ gå till innergården, här är lite leksaker hon kan leka. För i Marbella så blir det ju mycket att så här, vi har dörren öppna hela tiden och då hon liksom springer ut och in hela tiden, vilket är jävligt skönt. Så nu skulle John bara springa upp och hämta nyckeln till barnvagnsrummet, för vi ska ta dubbelvagnen, ville han. Fast att jag vet ju att du vill ju inte åka vagn. Nej, så egentligen är det onödigt att vi har den där stora vagnen nu, för att lillebror sover så bra i den här vagnen. Och det är så skönt att bara ha den. Men en grej som har blivit lite jobbigt är att Ivy typ har börjat rymma. Och jag vet inte vad vi ska göra åt det. Alltså har ni upplevelse av det? Alltså här, vissa barn brukar ju liksom sticka och ändå kolla bak på sina föräldrar. Alltså hon bara drar. Och det gör att det gör att, eller för mig att det blir lite jobbigt att gå ut själv med barnen. För när jag då är fast med en vagn och att hon drar, det är skitstressande. Så enda gången om jag är själv med barnen och inte John är med eller någon annan, då är det för mig nästan att måste ha honom i bärsele och kunna vara fri med båda händerna. Men om ni har något tips hur man kan liksom lösa det här, så säg till mig. Jag behöver er hjälp faktiskt. För det gör att jag känner mig lite osäker ibland att gå ut med båda barnen själv. Eller jag tycker det är lite läskigt när det är trafik runt liksom. Är man i en park eller någonting känns det lugnt. Men just när man är i stan så här och det är mycket trafik och bilar, då blir det lite nervös liksom. Om hon bara drar och så är jag fast med en vagn också jag. Som jag inte bara kan släppa. Och då blir ju lösningen hela tiden bärsele. Men det är också lite jobbigt när man är ute länge och man vill kunna lägga ner och lite så. Vad sa du? Jag har ingen mer banan nu älskling. Nu har du ätit upp hela bananen. Den är slut. Den är slut. Nu ska vi gå till lekparken. Nu går vi till lekparken. Ska du sitta där? Ska du sitta där? Okej. Och JJ där? Okej. Alltså det är så gulligt. Ivy kallar ju då Jalen för JJ. JJ. Det är liksom så han heter. Okej, vänta. Mamma fixar. Så, ska vi ta in håret så vi slipper få det i ansiktet. Så. Och så. Nu kör vi. Redo? Ja! Bra. Nu åker vi. Klappa lilla. Klappa lilla magen. Näsan. Funkar bra eller något? Munnen spelar bra. Blö, blö, blö. Så. Alltså Ivy, du har blivit så duktig på att sjunga alla låtar. Alltså Ivy kan varenda liten låt vi sjunger nu. Du är en jäkel på låttexter, du är inte som mig. Jag kan inte en enda låttext. Men Ivy kan verkligen varenda låt vi sjunger. Hon lär sig dem alltid. Klappa lilla magen. Lilla magen. Ja, ni fattar. Nu går vi mot lekparken. Åh gud, jag var typ illa av att gunga Ivy. Oj, ja. Gosar du? Va? Ska vi gunga? Jan, du får göra fart på oss. Där, ska vi åka rutschkana? Nej. Jan, du får ta emot den nu för man flyger ner för den här. Ta emot oss båda vill jag bara säga. Ta emot oss Jan. Åh herregud. Hjälp! Men gud! Hjälp! Åh herregud. Den är helt galen. Ska du åka? Så nu har vi varit i lekparken i 3 timmar. Och nu är vi tillbaka hemma och det är lite kaos. John ska gå och träna. Ivy är inne i något trottshumör som jag sagt tidigare. Så hon har fått för att de ska rita med tuschpennor på bordet. Så att vi är lite osams just nu. Och John ska som sagt gå och träna. Så nu ska vi bara försöka lösa det här med 2 barn. Laga middag till Ivy. Så det är lite kaos här. Men jag tänker vi sätter igång middagen. Och det här blev en sån dag. Vänta. Hej Amir!
Det är kaos. Och det här blev en sån dag man bara känner så här, vad har vi hemma? Nu får vi bara slänga ihop en middag. Och det blir köttfärssås. Så det är vad som blir till Ivy. Det räcker dock bara till Ivy, för vi har typ bara 200 gram köttfärs. Så det räcker nog bara till Ivy. Och så får vi lösa någon annan mat sen. Men vi sätter igång. Petra! Ja, jag vet. Du vill ha mat. Du vill ha mat. Du vill ha mat. Snart är maten klar. Snart är maten klar. Vi ska, älskling. Vi ska. Mamma. Ja. Hej. Aj, du måste släppa Ivy. Ivy, släpp. Mamma. Ja, älskling. Va? Min body åkte upp också. Nu har jag knäppt upp där för jag ska amma. Alltså ni vet såna här dagar som typ nu när man är själv och ska laga mat samtidigt. Nej, Ivy. Samtidigt som man ska ta hand om en snart 2-åring och en nyfödd. Det blir liksom lite kaos. Hon håller på att plocka ur hela hyllan här med massa kryddor och ställer upp där på andra hyllan. Och öppnar korkarna och häller upp kryddorna. Man bara... Alltså man ser bara någon förstöra ens hem och man bara... Yeah, go ahead. I don't care. Man orkar till slut inte. Och man får hela tiden tänka så här, ja, vad är det värsta som kan hända? Jag är tacksam så länge hon inte klättrar ut här och ner från balkongen. Liksom. Sen om hon har lutkryddorna eller inte, det fixar jag sen. Bara lillebror lever, Ivy lever och maten snart kommer på bordet. Då är jag nöjd. Så då är jag mer än vad jag någonsin kunde begära. Så Ivy, men ett stresspåslag, absolut. Ivy älskling, man ska inte hålla på med dem för då kommer de på foten, då får man aj. Vad var det? Det var det där? Ja. Så, det gick bra älskling. Men du får vara försiktig. Ja. Nu har du fått curry överallt. Ja. Ja, får jag se på dig? Får jag se? Får jag inte se på tungan? Men Ivy, nu har vi curry överallt. Ja. Ja, nej. Vad sa mamma? Mamma sa nej. Oh Lord, have mercy on my soul. Får jag se på händerna? Ivy, vad sa mamma? Nej, mamma sa nej. Nej, sa mamma. Och så tog du curryn ändå. Nej, detta. Det här var inte kul, Ivy. Kolla, nu har det fastnat här. Ja, då måste vi bada efter det här, Ivy. För nu är både du och jag gula. Nu är mamma också gul. Man måste lyssna på mamma, eller hur? Och vad sa mamma? Mamma sa nej, nej, nej. Aja. Ja, och Aja hällde curry på handen. Nej, nej, nej. Nej, Ivy. Mamma. Ja, mamma också. Mamma måste tvätta händerna. Ja, måste även den här mamman amma Ivy mitt i allt. Vet du vad? Ivy, nu äter vi. Nu får de här makaronerna vara klara. Jag orkar inte. Så, nej, inte torka av det nu. Ivy, vi får torka av det när vi badar. Kom nu så ska... Jag vet, det blir så. Men du, mamma löser det sen. Kom så äter vi. Mamma också. Aja. Ja, och Aja också. Aja. Ja, jag ser på handen där. Men det är okej, älskling. Nu äter vi. Nej. Nej. Toppen. Då får mamma äta det då. Ni vet också när man bara så här har krigat för att få ihop en måltid. Och sen bara, nej, jag vill inte ha. Man bara, du äter nu. Det kan jag säga till dig. Du äter. Aj. Ja, men det är okej, hjärta. Det är okej. Men mamma kommer ta bort det. Mamma tar bort det snart. Ja. Ska mamma ta bort det på en gång då? Ja. Absolut. Gud vad är den här kurren satt där. Ja, nu är du gul, Ivy. Och det händer när man inte lyssnar på mamma. Ja. Eller hur? Vad händer det? Ivy, det är okej. Det är okej, hjärta. Men nästa gång, hjärta. Nästa gång när mamma säger nej. Ja. Ja, då måste man lyssna på mamma, eller hur? Mamma. Ja, och mamma också.
Mamma också är gul. Nej, Gigi är inte gul. Inte än. Ja. Ska vi göra så här då? Ska vi bada och duscha först och sen äta? Ja, vi får se hur det blir helt enkelt då, Ivy. Men jag föreslår ett bad. Ja, ingen har missat. Det blir bra. Rest in peace, Tamba Klara. Så nu vill jag bara checka ut. Jag kan säga jag slutade filma där för det blev bara kaos. Hon åt ingen middag knappt. Vi fick lägga oss i badet med henne. Eller vi, alltså jag. Jalen fick sitta bredvid i den här babysittern. Och det blev bara kaos. Men sen rundade vi ner och Jalen somnade i min famn när vi satt i sängen. Jag lade ner honom i sängen. Och sen låg Ivy och jag läste lite böcker och så fortsatte vi även nu. Och nu är pyjamas på och John gick in för att natta henne. Och jag känner bara, ni vet att man bara, åh fy fan, äntligen är denna dag över. Alltså jag är så trött. Lord. Alltså man blir verkligen när man kommer hem så här. Och det är det återigen det jag pratade om innan. Att jag kan hata att bo i lägenhet då. För det blir verkligen, jag känner mig instängd med barnen här. Alltså det blir för trångt liksom. Och i Spanien är det så skönt just det att hon kan springa ut och inne och ja. Det är egentligen, man behöver inte jämföra, men jag kan verkligen typ komma fram till det nu när man har Marbella. Att när jag väl kommer till stan så kan jag känna mig lite kväv typ. Men sen är det också, vi har grejer överallt. Alltså vi behöver ju bo större. Det är det jag börjar känna nu. Vi behöver verkligen göra det. Och den där lägenheten idag, jag har typ inte kunnat släppa den. Den är så fin. Och jag har faktiskt sagt nu att jag vill gärna vara med och se hur budgivningen går. John bara, lägg ett skambud. Man bara, ja det kommer ju inte gå hem. För det kommer alltid finnas någon som har råd att köpa de där jävla lägenheterna. Men man kan ju få drömma som sagt. Men som sagt, jobbar ni som mäklare i Stockholm så får ni gärna säga till om ni får in någon lägenhet som ni tror passar oss. Och gärna här omkring där jag bor idag i Vasastan. Nu har jag precis beställt pasta posto. Det blev en melanzane och en friterad kyckling och en rucola-sallad. Och sen ska jag se på mina 2 sista avsnitt av den här The Stolen Girl. Och sen käka lite godis, tända lite ljus och bara ha en mysig kväll. Men först av allt så ska jag ta en dusch, tvätta av mitt smink och sen varva ner och äta en god middag. Men jag måste först vänta på att John kommer ut från rummet, för han nattar som sagt nu. Och sen får han sitta här med Jalen så att jag kan gå och ta en dusch. Så vi väntar in. Nu är klockan 19:51. Solen har börjat gå ner. Jag hämtar bestick. John har tagit in maten. Eller han har redan käkat. Jag gjorde ju spagetti och köttfärssås på båda dem. Jag äter ju inte färs. Så det var ingen mat till mig. Så nu ska jag äta. Jag ska ta ett glas vatten också. Jag måste börja dricka mer vatten som vi pratar om hela tiden. Så där. Bestick i handen. Glas vatten. Nu går vi in och äter. Så. Pappa. Hej Jalen älskling. Så nu ska vi se vad det blev för mat här nu då. Jag ska sätta på min serie. Jag ville sätta på Lejonkungen. De kommer inte ut. Du. Jag har ju 2 avsnitt kvar här. Så där är milanese, friterad kyckling och rucola-sallad. Och nu är Stolen Girl redo för 2 sista avsnitt. Jag är besviken på resultatet. Eller resultatet. Slutet på den här serien. Jag är besviken. Alltså jag tänkte att det skulle vara liksom mer uttänkt på något sätt. Men det var som att man redan fick reda på svaret i näst sista avsnittet. Alltså den var bra, men den var inte så här wow. Den var inte som Glaskupan. Absolut inte.
Men vet ni vad, med det här sagt säger jag faktiskt tack och hej. Tack för att ni har kollat och vi hörs och ses snart igen. Hej då, godnatt.